Välkomna mina damer och herrar till en ny episod av Jakten på Zlatan. Som ni såg i den senaste episoden så ser mitt lag ut så här. Och jag tänkte på en grej efter hur jag spelade i den förra episoden. Det är att den här formationen funkar inte. Ni som har följt mig väldigt länge vet att på FIFA 14 och FIFA 15 så var det här min favoritformation. 4-2-3-1, för den var stabilast. Men det går inte. Alltså efter den jakten på Zlatan när vi förlorade, eller vi spelade lika, så blev jag lite irriterad, så gick jag in och spelade säsonger. Jag är på division 5 och där är det faktiskt många duktiga spelare. Och jag körde 4-2-3-1 och jag kunde helt enkelt inte vinna. Men jag testade en annan grej, jag testade att byta formation. Och då gick det mycket bättre och det är just det vi ska göra i denna episoden. Och det är alltså då 4-1-2-1-2 och det är två anfallare på topp som är den farliga grejen. Och det är det jag märkte på säsongerna, det är jätte användbart. Men den formationen som jag körde med existerar inte, så vi ska testa med den här formationen istället. Då har jag läst era kommentarer och väldigt många ville att jag skulle ta in den andra Dyer på högerkanten istället för Townsend. Och det har vi gjort nu och jag hoppas han kommer bli mycket bättre än Townsend. Det var också en del som ville att jag skulle skaffa Boney och jag tänkte varför inte. Han är billig, han är riktigt stark och ja, vi får se hur han presterar för oss. Okej, vår första motståndare och han har ett italienskt lag, full rare och ja, han kör en liknande formation som mig. Där har vi någon, vi har Mané. Ni ser att hans namn uttalas inte Mané, men jag kommer säga Mané nu bara för att det är så jag uttalar det. Whatever. Så sjukt konstigt att den formationen jag spelar med på säsongen inte existerar på Ultimate Team. Den var så grym. Okej, nu är det i mål. Nej, han dömer straff för vad? Jag tryckte inte på någonting. Alltså, jag pallar inte detta spelet. Pallar inte. Va? Han missade. Ha! Rätt åt dig. Okej, jag känner redan att vi har problem med den här formationen. Defensivt alltså. Det är just därför jag vill ha min formation som jag kör med i säsonger. Varför finns inte den? Upp där, Bolassi. Och skrööööö. Bomba! Nej, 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 lalala! Come on! Kliv fram! Åh, för kyligt. För mycket. Nej, titta vad som händer när man gör för mycket. För mycket, Welly. Bra där! Rollover! Sweaty till Boney! Boney heter han inte ens, han heter Boney, men det var till Boney! Inte till Mané, eller vad den heter. Åh! Skjut! Jag måste ha ett mål! Nej, han räddade två gånger! Vem har vi där? Det är Lallana. Come on, Lallana, show me something! Nej. Alltså, vad är det här för passningar FIFA gör? Det make no sense, och nu går han förbi mig och gjorde nästan mål. Jag tror aldrig ett spel har haft så mycket felpassningar som detta spelet. Jag tycker vi nästan borde förtjänat att vinna och jag slarvade väldigt mycket i straffområdet, så egentligen 0-0 är faktiskt helt rättvist. Till att spela lika så har vi alltså 12 poäng i division 8. Vi har alltså säkrat oss in till division 7, så om vi vinner en till så får vi titeln och det blir riktigt nice där med extra cash. Det var väldigt många av er som ville att jag skulle ta in Kieran Gibbs och det har vi gjort nu, så nu har vi ett fullt guldlag. Och jag har även bytt formation till 4-4-2. Jag har tagit bort Cammen som är alltså Lallana. Och ja, vi ska testa och spela så här istället. Se om detta hjälper. Jag är redo för nästa match. Och kolla där. Jag tror det här är en bra spelare bara för att han kör med 4-2-3-1. Alltså bara den anledningen så tycker jag, eller så tror jag att han är bra, för att det är en riktigt bra formation. Men jag vet inte, den funkar tydligen inte på FIFA 16 lika bra. Men vi får se, han kanske är riktigt bra med den. Kan du löpa? Det gör du fint. Och skott! Och Boney! Boney med retur! 1-0 för fruktriket! Och det är the biggest man himself, Boney! Wilfred Boney med sitt igelkotts hår. Wow! Bra, Boney! Det är just därför jag har dig. En tank på topp. Till Boney. Ah! Mané! Mané! Nej! Vi vill alla säga hur kylig du är. Men du måste ju göra mål. Vi testar en sån variant. Vi testar runt muren. Stenhård. Wilshere! Åh! Retur! Boney! Någon! Why? Why? Por qué? Åh! Det var inte alls det jag ville. Mané! Så kylig du är! Så kylig du är, Mané!
Jag bryr mig inte om hans namn inte uttalas så. Jag kommer säga Mané. Det är mycket roligare. Det där var en felpass tror jag. Jag skickade den till Boney, den missar honom. Och sen kommer den perfekt till Mané som sätter dit den. Tack och lov. Gobelassi. Vad ska jag göra? Stenor till Boney. Come on! Yes! Det är mål! Och det är ingen annan än Wilfred Boney. Oj, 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 gör din dans. Jag måste säga att jag är väldigt effektiv med dessa stats. Men vadå? Frispark. Det är bara Boney som har kört stenhårt axlar på gymmet. You want some of this? Then can we get it? Boom! Oh, get done! Det är Dyer. Boom igen! Oh my days, Dyer! Lägg in den till hon. Vad ska jag göra? Vad håller jag på med? Gibbs. Du är vänsterfotad. Kör då! Åh, Gibbs! Ja, man är på boll. Pace! Och så stenhårt! Mané! Vilken boll! Ja, det är Dyer till och med. Pace! Till Mané! Nej! Jo! När Mané! Yes! Mané! Så kylig han är! Vilket anfallspar vi har just nu! 94 i strength! What? Alltså, han är riktigt kraftpaket, alltså. Helt seriöst. Go Jack! Go Jack! Och så boom! Oh, skicka in den! Oh, det är den killen där. Det är Jack Wilshere. Och vänsterskott! Oh, vad nära det är! Åh oh, nej, det där är väldigt bra. Väldigt bra. Boom! Oh, du ska inte blåsa straff där. Och det är bra att du inte gör det. Mané, go! Go! Så kylig du är, trodde jag. Nej! Jag har Bolassi. Med en magilspin. Åh! Han är fortfarande på boll och finessar! Nej, vilket mål det hade blivit! Ut där. Och så finess! Ah, det är lag! Ah, vad nära det är man nu! Vilket framsteg det var att byta formation och lägga en extra anfallare. Byta Lallana från Cam. Och ja, då får man sådana här stats. Som ni ser där, 15 poäng och även divisionstiteln. Vår absolut första motståndare i division 7. Och wow, vilket lag han har! Det är ett 84-rated lag. Alltså, det här ser väldigt, väldigt farligt ut. Vilken boll! Vilken start! Första skottet på mål! Ut på kanten! Och nej! Straff! Ja, vi fixar straff! Come on, Wilfred. Do it. Do it for the fruktriket. Do it for us! 1-0, Wilfred Boney. 1-0, fruktriket. Då, Boney! Bomba in den! Va? Boney? Bra! Jag vet inte vad jag gör. Ja, ah, men det ser väldigt bra ut. Magidi spin! Bomba in den! Vilket mål det hade varit! Sån här variant där vi skickar ut den till Jack Wilshere. Hello! Finess upp i krysset! Det ska den vara. No! No! Oh my days! Nej, jag fällde mig själv! Hur funkar det? Efter första halvlek står det 1-1, men jag tycker inte han förtjänar det. Verkligen inte. Han hade bara tur att jag tacklar mig själv. Go, Boney. Yes! Boney! Nej! Varför gick jag på vänster sida? Där, straff! Så fattig straff! Det ser inte ens ut som det var straff. Jag bara ramlar ner. Jag får se. Vad är det som händer där? Jag fattar inte, men jag bryr mig inte. Jag tackar för den straffen också. Vad ska vi göra? Hoppa samma ställe? Ja, ska du hoppa den sidan? Vet du vad? Varsågod, jag ska lägga den där också. Hohoho! Boney, du är så kylig alltså! Come on! Skicka en till Mané. Vilken klister han har på fötterna! Gå Mané, mycket bra! Rulla över... straff igen! Det är helt sjukt alltså. Nej, vi tar vänster denna gången. Kör nu Boney. Boom! Sicken straff Boney. Otroligt starkt jobbat. Aj då, jag kapade hans ben. Åh, stolpe ut. Bra. Och så till Mané. Mané, gör det för mig. Gör det för mig Mané. Så kylig du är. 4-1 leder vi.
Jag är bara glad att vi fick ett spelmål och inte bara straffmål. Vi har gjort 3 straffmål. Alltså, du är för bra, Bony. Du är... Nej! Nej! Mina damer och herrar, vi fortsätter att tåga fram även i Division 7. Och dessa är alltså statsen från denna matchen. Då har vi alltså 3 poäng i Division 7. Då är det vår första, eller jag menar sista motståndare i laget, eller i denna episoden. Och också ett BPL-lag, men inte så värst bra som den förra killen i alla fall. Boom! Mycket bra! Bolasi! Do it! Okej, Mané, ta den då! Mané, skjut stenhårt! Stolpe! Vilket spel av Bolasi! Nej, jo, kanske. Ja! Och så till Mané! Bomba in den! Ja! Yes, Bonnie! Det är därför vi har ett kraftpaket där! Vi har en tank alltså! Så stark han är. Jag vet inte hur han gör det där, men han gör det riktigt bra. Och sen är det bara ett petmål. Åh, come on! Vilket spel! Det är fantastiskt spelat där! Wow, vem gjorde målet? Var det Mané igen? Nej, det är Gibbs! Efter första halvlek så är det verkligen jag som dominerar. Och hoppas det fortsätter så här i andra halvlek. Oh my days, vilken sjuk boll! Oh my days, Zuma! Zuma! Du bara stod där. Nej men, passa den? Nej, ska han få ett till? Snälla, yes! Försvara den! Ta bort den! Ta bort den! Bra! Åh, så fint! Bony! Do it man! Avgör matchen! Jag vet inte hur han gör det här, men han behöver bara ett avslut! Ett frispark! Bony! Bomba! Ja! Yes! Wilfred Bony 85 minuten! Så viktigt! Jag tror han vinner nickduellerna. Visa det! Bra Bony! Det är därför du finns där i anfallet. Boom! Gå Dyer! Ah! Straff! Åh, vi fixar straff! Den här Dyer! Jag tror Bony har gjort väldigt mycket. Vi ska ge den till Mané. Bara för att vi ska säga... Mané, så kylig du är! Yes! Mané och Bony, det är det sjukaste jag varit med om. Den duon är otrolig. Jag måste säga att det var helt rätt beslut att köra 2 anfallare. Och jag märkte det på mina säsonger att då går det mycket bättre. Och det gör det verkligen. Här kan ni se att vi också förtjänar denna vinsten. Vi körde över honom helt och hållet. Vi plockar fler 3 poäng och vi tågar fram i Division 7. Det är riktigt bra. Då mina damer och herrar har vi kommit till slutet av denna videon. Vi har 8400 coins i banken. Vem tycker ni vi ska ersätta i vårt engelska lag? Det blir nog säkert någon högerback. Vem tycker ni att vi ska skaffa? Eller ska vi skaffa en ny målvakt? Det är helt upp till er. Och ni kan även rösta eller skriva förslag på om ni vill att vi ska fortsätta bygga det spanska laget som vi har. Men vi har 8400 coins. Så låt mig veta det i kommentarerna nedan. Tack så mycket för er stöd och jag hoppas ni tyckte om videon. Lämna då en like om ni gjorde det och vi syns alltså i nästa video. Ha det gött allihopa!